Hej, jag heter Lars Ahlström. Välkommen att bo på Sankt Erik. Nu står jag här uppe i salongen. Jag är oerhört tacksam och glad att få vara krögare ombord här på Sankt Erik. Här kan man göra 50-årskalas, man kan göra 25-årskalas, man kan ha konferenser eller varför inte ett bröllop. Nu har vi kommit till aktersalongen. Här kan man dansa, man kan ha levande orkester, diskjockey, man kan ha workshops, man kan sitta här och äta också om man vill. Självklart måste vi ha en bar ombord. Här brukar vi mingla och ha jättetrevligt. Jag och min underbara personal hoppas snart få se er här ombord. Välkomna!